Ja, det har gått en timme ungefär efter att piraterna har kört 48-48 mot Dackarna. Jag står här med piraternas lagledare Stefan Andersson. Vad säger du så här med lite distans, en timme till 48-48? Jag var rätt så besviken där direkt efter sista hit. Vi leder hela matchen och förlorar 4-2 i sista hit och tappar en pinne där. Men så här i efterhand så tycker jag vi kanske har lite tur i matchen. Och så i efterhand så är ganska, det kanske är mest rättvist att båda lagen får varsin pinne. Så att, det känns väl ganska okej. Ja, vad är det du, ni tar med er för positivt från den här matchen? Jag, tycker vi möter kanske världens bästa klubblag. Så att jag menar, vi tar en pinne. Vi brukar ha svårt mot dem här på hemmaplan. Och just efter paus där, när vi leder med två pinnar, att vi kan hålla det hela tiden till 16 är vi nästan mest nöjda med. Då får ha dem sitt, sin maskineri som jag brukar säga. Då har de idel världsstjärnor, idel GP-förare hela vägen. Va? Så, och vi håller jämna steg och det är jag mest nöjd med. Och det är, så att, nej men det är okej med en pinne mot Dackarna. Vad tror du inför nästa vecka nu då, returen där? Jag tror jag har stora chanser, vi brukar åka bra i mål i det. Förlorade vi som med 10 pinnar förra året, men vi brukar åka bra i mål i det och ha slagit dem ett par år där. Så att jag har stora förhoppningar. Lite, beror lite på hur Linus så här nu, om han, sista rapporten är att han är okej, att han inte har brutit någonting i ryggen. Ryggen fick ju mesta smällen då, men han har känslor överallt, så att vi får hoppas att han är okej. Ja, är han i Linköping nu eller så? Jag tror det är Linköping, antar jag. Jag vet faktiskt inte var de kör då. Hur upplevde du hur efter kraschen så att säga, om vi kan ta det senare, hur det blev kraschen, men efter hur att han låg livlös i ett par minuter? Han har fastnat i luftstaketet med och slår i ryggen så pass hårt som han gjorde, så ska man inte röra sig, utan då ska man stabilisera. Och det gjorde läkarna, läkarteamet gjorde ett jättebra jobb där, så de gjorde helt rätt, va? Och man vet aldrig hur allvarligt det är. Och när kroppen, han var lite av domnade tag, det vet jag, sa de, han var lite borta, men när kroppen får en sån smäll så blir det nästan som en chock för kroppen. Man blir väldigt... Det känns från läktarplats så känns det att matchen dör lite. Det blir inte så viktigt. Kändes det så i laget också? Ja, eller så, eller? Några hit efter det. Jag tyckte stämningen, läktaren var precis tyst. Jag pratade med mina grabbar, vi samlade ihop och det kändes liksom att fan det här. Men sen kom matchen igång igen och vi fick ju rätt så bra besked för ett tag där om Linus. Så att, det var... Men som sagt, jag tyckte det var lite dämpad stämning, helt klart. Har du någon åsikt om Holta där då? Att han, fansen, piratfansen var ju galna på Holta. Ja, de var galna och jag har pratat lite med barnpersonal. De påstår att han, många som har sett det säger att det inte var något problem. Men han tydligen så går från bana 1 rätt ut på bana 3 och tar bort Anton helt och hållet. Härifrån så tycker jag det är en racingincident. Jag ser inte riktigt, utan... Jag hade inte klagat från mitt ställe. Jag står om alla fyra hade fått köra tillbaka. Nej, det säger både Holte och Antonio. Båda säger att det är en racing accident i första böj. Absolut ingen mening, va? Men de är barnpersonal och de var rätt så tokiga där borta på att han skar från bana 1 ända ut till bana 3. Men jag vet inte, så att säga. Ja, lycka till Stefan nästa vecka nere i Målilla. Tack så mycket. Nu lämnar vi från Dunteberg.